Då var vi framme vid punkt K och det ersätter ordning i nämnder och styrelser, en revidering av den. Och jag lämnar ordet till Peder. Ja, ni har det nya förslaget där i föredragslistan och den uppmärksamma ser då att Moderaterna och Kristdemokraterna har ändrat och kompletterat sin inkallelseordning. Och jag har även fått ett papper här med att Vänsterpartiet önskar utöka sin ersättarordning, så jag läser den här då. Förkortningen av partierna S, MP, C, LIB, M, KD, SD. Och med det här sista tillägget då, så är det här förslaget att det är den här ersättarordning som ska gälla i nämnder och styrelser efter det här beslutet då, tills nytt beslut fattas. Och jag lämnar ordet fritt. Ingen har begärt ordet och då föreligger det bara ett förslag till beslut. Regionfullmäktige är redo att gå till beslut. Kan vi då besluta enligt med förslaget?